on his coming into our crib, Buzzer. Har du kul? Nej. Men jag har defens. Det ser helt ut. Vad är det du har tyckt? Sätt den i cover, bro, Lance. Så att den inte kan bli skjuten. Nästan i oss. Just sploosh all over me later. Did he really just say that? I think he did. No cap. For real. Bah. Oh my eyes. Okay, hey. Hello. Oh. Oh, man får fullt HP innan ett stort rum. Hmm. Yeah, how about we do this fighting room instead of that red ass fighting room? Ascenders. Jävlar! Han har en röd tröja på sig. Jävlar vad röd han är, du. Holy shit, den tröjan är nice. Different species harness the power of science to reach for this.